코미디언을 잃는 크로스업 라이벌은 tjena och välkomna till en helt ny hockeyblogg. Idag är det kvalserie mellan Linden och Handviken. Ja, fy fan, riktigt spännande kommer det bli ikväll. Och som jag tidigare sagt så har jag inte riktigt koll på det här med Linden Hockey överhuvudtaget. För det är ju HV71 som sitter närmast hjärta på mig. Men jag är nu på senare tid, alltså jag tycker att det är fan kul att gå och kolla på Linden Hockey. Det är kul faktiskt. För du vet, älskar man hockey så är det alltid kul att kolla på hockey. Det är nice. Men sen tycker jag att ni, mina följare där ute, tumma upp den här videot om ni vill att jag ska fortsätta göra såna här hockeybloggar, så jag vet lite vad ni vill se och så vidare. Och ni kan alltid slänga en kommentar här nere också, vad ni tycker och så vidare. För det är kul att veta vad ni tycker också, vad jag ska leverera. Men jag själv har börjat tycka att det är kul att leverera såna här hockeybloggar också faktiskt. Men jag skulle helst vilja leverera lite HV71 hockey, men det är det att det är en bit till Jönköping också, det är det. Men det kanske kommer en hockeyblogg med HV71 sen också, vi får se. Kanske inte i år, men kanske nästa år, vi får se. Som ni kanske märker så den här grejen här nere, vad stod Power Director, var det här eller var det där, jag vet inte. Den är borta nu. Pappa Fredde har fixat, fan, det måste ju se originellt ut. Det går inte att ha någon jävla grej där, vad stod Power Director, alltså det är fult som fan. Så jag fixar så, nu är den skiten borta, så det är skönt. Sen har jag funderat på att göra en sån här Q&A-video. Och att jag svarar på era frågor. Om ni har några frågor till mig så skriv gärna här nere på kommentarerna. Så får vi se om jag kanske kan göra en sån här Q&A-video. För jag har aldrig gjort en sån här Q&A-video, så ja, jag tänkte fan, varför inte göra en sån? Så ställ lite frågor här nere på kommentarerna så får vi se om jag kanske kan göra en sån här Q&A-video. Så det är nice. Ja, annars så får ni väl hänga med här nu då, så drar vi mot Smedhallen. Ja, då var man här. Lindens hockeyarena, fan! Hoppas det kommer lite folk ikväll i alla fall. Förra matchen så var det bara 600 pers typ. Det är ganska dåligt. Plus att det var publikmatch. Det var gratis inträde. Nej, fan. Jag hoppas det blir i alla fall 1000. Måste ju fan heja på Linden för fan. Till Linden efter första perioden. Snart börjar andra perioden. Mm.
5-1 i linjen efter två perioder. Snart börjar tredje perioden. Nisse, ser du inte mig? Där går Nisse. Han ser inte mig. Fan, ja. Vi börjar tredje perioden.
Hej. Vanvikens nummer 8, Oskar Lagstedt, utvisas 2 meter och vinner. Linne vinner matchen med 6-2. Här är Linne vinner matchen med 6-2 och tredje perioden. Och i ett hemmalag Eskilstuna leder hockey. Ger honom en stor applåd. Matchens lirare nummer 4, Martin Backholm. Ja, då är man hemma igen då. Ja, Linden vann den här matchen med 6-2. Jävligt enkel match faktiskt. Linden ägde ju hela matchen fan. Och han Viken hade ingenting att komma med. Jag lyckades fånga typ 3 mål tror jag det var. Så det är nice. Ja, så glöm inte gilla den här videot om ni vill att jag ska fortsätta kanske med såna här videos. Hockeybloggar. Och glöm inte prenumerera, för jag vet att det är många som inte prenumererar på min kanal som kollar på mina videos också. Så se till nu att prenumerera, så inte ni missar videos i framöver. Ja, ha det gött nu och ha en trevlig helg alla mina följare. Hej då!